Ja, vad fan snackar man i Turkien då? Turkiska? Turkiska? Nej. Jag måste springa ner ju! Hej Fabbe. Ja. Viktor lovade att han skulle börja i påskolan. Nej. Men fan. Om jag får present så kanske... Jag var på skäret 120. Jävlar det, you know, fan. Jävlar. När du är slik. Oh, sitt ner. Viktor kommer då ha mycket slagg i min egar då. Ja, det hoppas jag. Finns det många där? Du får! Alltså fattar du mycket fullt på honom så kommer du där! Det är ju nog inte under på att du får...